Står vi här med Olle, han har kört en Elan-skida, en svart version, Black Edition Ripstick. Du ser också ganska svart ut. Ja, jag sa precis det. Den här matchar ju sjukt snyggt till min outfit alltså. Det finns ju en kanal man kan prenumerera på YouTube också som är väldigt svart och riktigt bra. Vilken är det egentligen? Kan det vara freeride.se? Den får man inte missa. Du, nu ska vi gå på det seriösa. Vilken, det är som sagt Elan Ripstick 106 Black Edition. Vilken längd var det du fick här? Oj, 188. Den långa. Hur kändes den här skedan? Den känns riktigt bra. Det är en uppdatering från Ripsticken de släppte i fjol med den här, vad de kallar för amfibievarianten med rocker på insidan, utsidan, kommer inte ihåg vilken det är. Som de har gjort liknande, men de har gjort den hårdare, vilket verkligen kändes, och den var grym. Jag var nästan, för jag gillade den förra Ripsticken, och den här var ännu bättre i pisten och när vi liksom körde på. Sen så har de gjort den lite hårdare i bak även kändes, så den har tappat lekfullheten lite granna, men den gick att kötta på bättre än den förra, så plus minus lite, ja. Var trivdes den bäst, i eller utanför pisten? Den var grym i pisten, också bra utanför, men jag skulle nästan säga att den var, den kändes att den var liksom, man fick ut mest av skidan, fast det nu är ju kanske en office-skida, men det var att den kändes väldigt bra i pisten. Vilken typ av skidåkare tycker du ska välja den här varianten av Ripstick? Den som vill kunna köra på hårt, ganska stora berg, och kanske inte kräver den här backcountry-lekfullheten, åka runt och hoppa och ha sig, för då är den inte jättelekfull liksom. Nej. Om vi hade hållit kvar vid Elan, då kanske du hade valt den Ripsticken som vi testade förra året då, 102an, eller? Alltså, jag vet inte om någon egentligen lever upp till just det när det kommer till lekfullhet, om jag ska vara ärlig. Ja. Men absolut, jämfört med de här två då, så tror jag att den andra är lite mjukare, lite poppigare, lite mjukare tailar liksom. Du, helhetsbetyg på Elan Black Edition Ripstick 106, vad blir det? Det blir en 4. Emma, nu har du kört på Elan Ripstick Black Edition 106. Vilken längd fick du? Kan vi ta om det där? 181 centimeter. Vi kör på. Du, det börjar bli kallt här, men vad är känslan i fötterna med den här skidan? Jag upplever den som fartstabil. Det är bra respons på den. Och som förra året så körde jag ju på den vanliga Ripsticken. Och den är ju ganska mjuk. Och den var jättekul i pist och man kunde ligga på bra. Jag kände att den var lite snabbare i svängen den här. Den här är mycket hårdare som tanken bakom den också är. Och om man söker en skida så tycker jag att den här är ett bra alternativ. Den är stabil liksom. Och jag skulle vilja sätta den ändå lite i jämförelse till den här Atomic skidan som jag körde förut. Backline 107. Den är ju, och då pratade du om den skidan, sa du att den var väldigt bra i stora svängar, hög fart. Gäller det den här skidan också? Ja, men det tycker jag. Det känns som att den här skulle palla trycket på ett stort åk ändå och ta några feta dropp. Men den är ju inte jättelekfull, men det är heller inte tanken med skidan. Det är ju typ ingen tail rocker på den, så det är så här, ja. Hur var det när ni begav er ut utanför pisten och in i lite skog och löst för det? Hur kändes det där? Men det är samma där liksom. Man kan ösa på ganska bra med den, men den är inte så kvick på det sättet, upplever jag den som. Utanför liksom. Men det är en stabil skida. Liksom. Domen, betyget 1, 2, 3, 4, 5 eller ett halvsteg däremellan. Vad får den? Den får en 4. Max, nu har du också fått åka på Elan Ripstick Black Edition 106. Men vad fick du för längd på denna skidan? Den är 188 cm lång. Är den? Och ja. Vad tyckte du om den här skidan? Var det något du gillade eller var det något som smakade surt under fötterna? Det smakade inte surt faktiskt. Det smakade sött. Den var god. Den är responsiv, det gillar jag som mest. Den är styv, är den. På ett skönt sätt, ganska. Alltså, den följer pisten och den. Det var dålig sikt där uppe.
Men jag kände ändå att den var säker att åka på. Den var skön. Den var... Ja, och sen blev det bättre sikte lite längre ner. Vi kom ner och jag åkte ganska fort. Och kände att det var en bra carvingskida. Mm. Samtidigt som den kunde hålla uppe farten och den var bra. Jag gillar den här. Mm. Är det påminner om någon av de andra skidorna som du har testat här hittills under skidtestet? Ja, i så fall påminner den om Atomic Backland. Lite samma profil, lite samma karaktär. Ja, den är stabil i höga farter. Den har ju inte så jättemycket tail rocker. Mm. Och det gör att den är inte riktigt lika lekfull som vissa andra skidmodeller vi har testat här. Mm. Men så den är lite mer chargig. Mm. Så jag skulle kanske inte rekommendera den här skidan till att åka och leka på framförallt. Det är ingen jättelekskida. Den är lite mer åka fort, åka starkt. Så. Mm. Tycker jag. En hård och god karamell helt enkelt att ha under fötterna som smakar sött i hög fart. Du, betyg? Jag vill sätta 4,5 på den här. Wow, näst högst idag. Ja, det är jag som satte det högsta innan. Jag gillar det. Tack så mycket Max. Tack så mycket. Nu är vi tillbaka här efter lite lunchpaus i Vemdalen och vi står med Mats här från Ilan. Vad tycker du om stämningen här i Vemdalen? Det är alltid roligt här i Vemdalen. Det är full rulle och de flesta butikerna är här. Liksom då. Jag har pratat med några idag som inte är här och de är avundsjuka på alla som har kommit hit. Då. Och vi tycker detta är jättebra för vi får ut mycket. Då. Vi får snacka med dem och folk kan ju testa grejerna och se hur det verkligen fungerar. Då. Så det är mycket positivt med Vemdalstestet med ProSki. Härligt. Och alla ni tittare som vill få mesta möjliga ut av skitelset här i Vemdalen, prenumerera på kanalen. Men Mats, vi står ju här med en skida Black Edition och den har fått en ny bredd i år. Stämmer inte detta? Ilan har ökat Black Edition-kollektionen då, så vi har fått en 106-skida också nu då. 96-an har slått jättebra och fått kanontestvärden i alla skidtesterna, framförallt i de amerikanska skidtidningarna. Och det är lite mer karbon i skidan. Det ökar inte vikten någonting direkt, men det ökar styvheten lite på skidan. Så det blir lite vridstyvare och lite mer kick i skidan mot den vanliga. Men ja, fungerar givetvis lika bra backcountry off-pist som i pisten gör den då. Så åka skidor, det är ju en test med kategoriseraren som pistskida här nu. All mountain-skidan i årets test på Prylguiden. På den smalare 96-skidan förra gången. Härligt. Ja, de gör ju kollegorna på Åka Skidor gör ju superbra skidtest precis som Freeskier och Powder. De gillar ju den här skidan. Men 106-midjan då, den är ju lite mer off-pist-orienterad ändå. Ja, men vi har ju kört nu. Vi har haft ute den på kunder här idag och de tycker att den fungerar ju jättebra även när det är så här fint som det är i backen här idag liksom att köra som vår vanlig pistskida. Jättebra långskida, men jättebra flyt givetvis om du åker på Udu med den då. Men du, och när du säger den vanliga, då menar du Ilan Ripstick såklart, för det här är en version av den. Ja. Jag har ju en skida då som är lite mindre karbon som heter Ilan Ripstick 106. Då. Den är blå i färgen och står väl här bakom mig, bakom ryggen på mig mot väggen. Och man ju uppgraderar och gör alltid liksom en lite hårdare linje också då på skidorna för att kunna erbjuda då en top of the line produkt med liksom för ännu vassare skidor. Blir den mycket dyrare den här Black Edition eller vad gör kolfibern här? Nej, det brukar skilja då 500 till 1000 kronor på olika på modeller. Man går från en vanlig modell till en Black Edition. Då, så att det är inga större summor. Men man får kanske en mer allround skida med dem hela. Så vi vill givetvis puffa även för de här nya skidorna Black Edition. Om vi går lite mer på detaljer så. Hur är den här skidan uppbyggd och vad är det för mått och rocker och sånt där? Ja, rocker. Ja, det är lite svårt att beskriva Ilans rocker för Ilan har då camber på insidan och rocker på utsidan. De har asymmetriska skidor. Det är det de kallar för amfibio då. Så att det kräver lite mindre tryck på utsidan för att skidan ska börja sträva runt i svängen och jag har en lång kant i mot insidan då. Sen har jag tagit bort metallen i skidorna. Jag har inga titanallager och sånt där. Jag har givetvis metall i stålkanterna.
utan jag har ersatt dem med 2 kolfibertuber, en på varje sida här ute. Du kan tänka dig typ ett fiskespö, smalt kolfiberrör på varje sida i träkärnan. Och det gör att jag får samma vridstyvhet och sånt. Jag får ut tyngdkraften ut på kanterna och kick i skidan. Och kärnan som du sa, den är gjord av trä? Lättträkärnor om det hela, som sen med givetvis med glasfiber och karbonförstärkningar på bägge sidor om dem då. Och man jobbar nog mycket där med att få lätta trä och limmar för att få vridstyvheten och sånt med dem. Elan har byggt skidor sedan 1946 som är bra på att såga, de har ett eget sågverk. Du, men hur lätt är den här Black Edition? Är det någonting som man ska tura med eller är det mer en liksom liftskida så att säga? Nej, de här är också då med förberedda för hudar och hela köret också. Det är inga problem att sätta på täckbindningar på dem då. Och de är marknadens lättaste skidor, freeride-skidor i den här klassen då. Vad var det någonting på 1500 var det väl, de vägde här på 96-bredden och då väger de här några gram. Jag har inte... Vikterna i skallen är just nu, men att inga problem att ha de här som toppturskidor med. Liksom. En bra bit under 2 kilo i alla fall. Jajamensan, halvkilot under säger vi då. Ja. Du, vad kan man få för längd här i Black Edition 106? Längsta längden är 188 och sen är det fallande med 7 cm som intervall ner. Då. Så jag tror att 170 kortaste då, de får den hela. 177, 188, 181, 174. Där, ja, det fallande intervall 970 i alla fall. Härligt. Du, tack så mycket. Och nu får vi glöm inte att kolla på alla andra skidtester som ni hittar här uppe. Och så, vilken kanal ska man prenumerera på? Ja, man ska givetvis prenumerera på Freeride, för det gör väl alla här. Och den hittar vi här, va? Jajamensan. Ja, tack så mycket, Mats.